Consiste en manejar la escala. Rosario? Jag tror att de vill att vi ska beställa. Mat. Ja. Oxfilén. Och sen vill jag ha en flaska Malvira. Ja. Tack. Ja, jag tar kräftstjärtar och ett glas husets vita. Tack. Va? Seriöst? Huset? Alltså, kräftstjärtar är gott, men... Du gör som du vill. Ja, det räcker gott för mig, tack. Bjud ut mig ikväll. Mm. Det känns som att det var igår vi träffades. En månad går så fort. Nej, men Sara, kladda inte här. Alltså, det sitter en massa folk över. Ska du sitta med det hela kvällen? Nej, förlåt. Jag måste bara fixa det här för att jag lovade Krippa att vi skulle på Viper, så jag måste bara skicka den här listan. Jag vill inte gå på Viper. Vi sa att vi skulle umgås ikväll. Vad sa du? Vi sa att vi skulle umgås ikväll. Okej. Okay. Ja, du sa det. Alltså, jag vill gå. Jag gick med på middag, Sara. Men that's it. Men vi firar ju en månad ihop. Ska du dra då? Men fan, vad det tar tid på det här jävla stället, alltså. Det är som att man är en jävla u-land, tycker du inte? Det har gått en minut! Ja, vad sa jag nu då? Sara, du är en väldigt, väldigt fin tjej. Och du är skitsnygg. Och du har... hyfsade kläder. Men... alltså, du är lite... Du är lite bonig. Och alltså, vi har ingenting gemensamt. Nej. Nej, och i början tyckte jag att det var jättespännande med lite förortsglitter. Alltså, att träffa en... Det var som att träffa en ny tjej, alltså från en annan värld, typ. Men så blev jag tråkig. Ja. Ja, men, ja, typ. Alltså, fan vad skönt att du också känner det. Alltså, jag trodde du skulle typ kasta vin på mig. Jag tycker det var jättejobbigt att hålla på så. Fan vad skönt att vi är på samma plan ändå. Jag förstår ingenting. Dumpar du mig? Nej, men Sara, hur skulle jag kunna dumpa dig? Vi har ju inte varit tillsammans. Alltså, om man ska dumpa någon så måste man ju vara tillsammans. Va? Ja, men... Okej, Sara, alltså... Hur tror du att vi skulle kunna ha någonting då?
Alltså jag, du är från förorten. Och jag är från Stureplan. Gärdet. Vad sa du? Du bor på Gärdet, inte Stureplan. Ja, jag bor på Östermalm i alla fall. Vad spelar det för då? Fan, två stationer hit och dit. Det är ju samma sak. Vad fan, du kör kring med din... Du är för fan, du är för fan inte körkort. Du kör ju fortfarande kring med din moped. Jag gillar min moppe. Åh, fan. Men Sara, sätt dig ner. Snälla, sätt dig ner. Sara, sätt dig ner. Sara, jag skulle bjuda ikväll. Tror du att jag ska sitta kvar här när du precis har dumpat mig? Men Sara, nu beter du dig som en hysterisk kärring. Snälla, sätt dig ner. Alltså, jag... Jo, kolla. Om du sätter dig ner, då bjuder jag på dessert. Vad snällt. Jag bjuder på vattnet. Alltså, det... Och vadå du bjuder? Det där kortet står på din morsa. Det är så jävla klisché så det är sorgligt. Så oxfilén där. Smaklig måltid. Han dumpade mig. Älskling, kom in. David, ta hand om dig. Sätt dig. Jag menade i vardagsrummet. Ska jag ringa syrran? Ja. Det är öppet! Hej brorsan, tjejerna kommer till undsättning. Hej! Såja, nu är allt bra igen. Men vem var det nu då? Vi tog med oss chips. Och dipp. Och Charlie. Vem? Hej! Charlie! Ja, ni gänget! Hej, Sara. Välkommen, Ante. Känns det bättre nu? Ja, tack. Du är bäst. Eller alltså, ni är bäst. Mm. Charlie? Ikväll blir det movie time och tjejsnack. Vill du sova över? Varför gör du så här mot dig själv hela tiden? Jag vet inte. Men jag tror jag ska gå i celibat. Yeah, like that will happen. Men lägg av den här gången med henne faktiskt. Okej, det här börjar bli patetiskt. 4 gånger på 6 veckor. 8 veckor. Whatever, kom in. Sätt dig i vardagsrummet. Okej, det här funkar inte längre. Du har hållit på så här hela våren. Ben & Jerry's är slut på ICA. Min tehandlare funderar på att höja priset på mitt favorite och mitt nagellack är slut. Det räcker nu. Men så många gånger har det inte hänt. Inte. Kalle, Danne, Jocke, Armand, Jorge, Henrik, den där flintskalliga. Stefan. Whatever. Det var faktiskt inget fel på Stefan.
Förutom att han dumpade dig efter 6 dagar. Faktum är att du kärar ner i allt på 3 ben med puls. Fast det är inte i för sig bekräftat ifall den där Stefan hade någon puls. Stefan hade visst puls. Men lägg av. Det spelar ingen roll. Du kärar ner dig i allt som rör sig. Det måste få ett slut. Sara. Tack. Jag har pratat med Lisbeth. Förlåt, vi har pratat med Lisbeth. Ja, hälsa. Nej, men du vet att vi ska gå på kollo nästa vecka. Hur hade du tänkt överleva då? När du behöver en ny omgång glass och en romantisk komedi att bota ditt hjärta med. Jag ska gå i celibat. Celibat, jo. Du har provat det förut. Länge varade det? 2 timmar. 2 dagar. Wow, bra jobbat. Men så här är det. Katja är sjuk, hon kommer inte jobba i år. Så Lisbeth kommer behöva en ny köket. Det var Charlies idé faktiskt. Japp. Jaha. Nej, men är du trög eller? Du följer med mig på måndag. Men va? Jag tänker inte låta dig stanna kvar i stan under sommaren själv. Jag tänker inte låta dig bli dumpad av en enda kille under hela sommaren. Vad tror du klarar av det bäst? På ett kollo med cheerleaders? Eller själv ensam inne i stan utan att någon kan hjälpa dig? Dessutom behöver du ett jobb, eller hur? Ja, men jobba i köket med Lisbeth. Jag kan inte laga mat. Nej, det kan inte hon heller. Fast det är inte att jag sa det. Men du kommer inte behöva göra så mycket. Det kommer räcka med att du skalar potatisar och brer mackor och så. Okej då. Köket. Du, det tror jag vad jag vill om. Nu måste vi börja jobba. Och du förresten, David. Byt skor.
Sara! Ja? Får! Aj! Hoppsan! Lia, vad fan! Hur gick det? Oj då! Oj, mår du bra? Ja, tack. Bra. Det där var Lia, min lilla syster. Hej! Och jag är Emil. Hej Emil, Sara. Oh god! Kom nu, farsan behöver hjälp med toaletterna, det är likart. Hur långt tog det här? Inte ens en timme, du är fan helt otrolig. Vad är det där? Det där är Emil, han jobbar som vaktmästare och hans syster Lea och skitjobbig. Men alltså, då skulle du vilja vara längst upp långt. Ja, men sen det här med balansen och lappa i antingen. Annika, jag gissar ju bra Rika att hålla henne borta från att falla igen. Men vadå? Vi kom ju överens om att du ska hålla henne inlåst tills ni var här. Ja, men jag gjorde det också. Men hur kan hon liksom gå och kära ner sig igen? Det där! Men Emil! Men alltså, ni kom ju nyss. Nej, men hörni, jag står här också. Ni kan prata med mig. Yeah, right. Fokus! Men han som lagar grejer här, det är alltså han. Ja. Det där. Det kan aldrig vara bra. Vad gör du för något? Jag tror att det är stopp i vasken. Oops. Så du är nu i köket? Emil! Du har besök! Oj, vänta lite! Hej! Hallå! Oh god! Det är stopp i diskvasken i köket. Oj då. Det var inte bra. Nej.
Köket ligger ditåt. Amen, sister. Emil, kom nu. Farsan ska ju dra in till stan. Okej. Spelar du någon minigolf? Jag vet inte. Kom. Men så är ni bra på det här. Kan du visa? Ja, självklart. Det är inte så svårt som det ser ut. Det viktiga är att du står bredvänt. Och sen så putar lite med rumpan. Så. Emma, ska du visa? Ja, det är ju inte liksom. Så. Psst. Nej, men alltså menar... Ah, ja. Titta på bollen och titta på vart du vill slå. Så slår den dit. Okej. Okay. Oh god. Okej, okay, är du beredd? Ja. Yep. Alltså jag tror inte det här är min grej. Nej, det kanske inte är, men det är helt lugnt. Oh, I am the greatest. Käften. Kom igen nu, Tanne. Ska försöka inte få sju. Käften på dig med. Fan! Ja, men Danne, du måste ha lite mer känslor. Jag har känslor! Helvete!
helvete! Jag får fan tidbaggar i den här jävla banan. Jag får fan tidbaggar allihopa. Vad gör de? Vad gör du? Kallar på deras uppmärksamhet. Den som fångar första popcornet i munnen kommer jag hålla upp i brygga. Fan, det fungerade. Ni grabbar är bara för lätt lurade. Jag är en jävel på att fånga popcorn. Jag är en jävel på att hångla. Du hade rätt, Lea. Det här var väldigt underhållande. Jag är en jävel på bryggor. Kom, jag vill visa dig en sak. Vad är du här? Ja, skit i det du. Vad är du här? Skit i det du. Mamma? Det är klart vi måste ses. Ja, gud vad trevligt det var. Nippe vet verkligen hur man arrangerar fester. Ja. Nej. Ja, Birgittas trasigt i kläder är så sorgliga. Ja, men du, jag måste rusa. Jag står här lite i skogen och måste typ prata med folk. Ja, vi ses. Puss, puss. Hej. Det här är Sara, som tydligen jobbar här. Ja, och det här är Saras kompis, jag vet inte. David, vi är kock här. Och Sara gör sin första sommar här. Vem är du? Jeanette Ahlström. Min ägare. Så, Elisabeth på plats? Jo då, hon är där inne. Få in med rätta steg bara. Varför det? Det märker du snart. Som klampar in i mitt lilla kök då? Inte ditt kök, mitt kök. Jeanette Ahlström, nya ägaren. Ja, de sa något om det från huvudkontoret, ja. Lisbeth, husmor. Hej.
Ska du och jag upp och snacka lite då på motor kanske? Det är nog lika bra. Rikemansfjont med för mycket parfym och Chanel-komplex. Var det han som var restaurangdumpet? Japp. Hur? Varför? Jag vet inte. Du? Han? Japp. Åh, herrejösses. Japp. Den där Jeanette vill göra om det här stället till en spa-anläggning. Va? Häxan vill göra om gläntan till någon champagne-indräkt sushi-bassäng inlagd i algbad och, vad vet jag, aloe vera lavemang. Va? Va? Oh god! Hörde jag lavemang? Vad är det du snackar om? Kolla här. Vad fan? Vad fan har du fått tag i de här papperna? Jag såg häxan gå ut från Lisbets kontor. Jag gick in för att prata med henne. Och inte kommer vi få behålla jobben heller. Vi är inte moderna nog. Eller som häxan sa. Mer inspirerad att bo på ett sibiriskt fångläger. Inte fan trodde jag att jag skulle servera jappesill till lattemorsor som lämnat ungarna hos nannyn för att ha yoga med valsång. Vad fan är det för fel på vedugning och punk egentligen? Men Lisbeth! Nej, inte nu det. Nej, låt henne vara. Men borde vi inte ta reda på vad som finns i den där bilen då? Oh no. Jag har sett den där blicken förut. Vad tänker du göra? Trust me. Hämta Alice och så möter du mig borta vid husen. Ja, men precis. Ja, allt är på banan här. Personalen är informerade. Ja. Hur går det med byggnadstillståndet? Nästa vecka? Okej. Okay. Det är super. Ja, då hörs vi senare. Okej. Okay. Hej. Då var det klart. Mm. Arkitekten kommer imorgon. Fan vad bra. Men jag är klar då. Innan du går. Ta och kolla in de här nya uniformerna till personalen. Fan vad fina, mamma. Jag vet. De är jättefina. Alltså det kommer bli så jäkla kul att se Sara i de här. Vem? Ja, men du vet Sara. Den blonda tjejen. Utan försöket. Ja, så den trasan. Nej, nej. Ingen av dem jag har sett här kommer att vara kvar länge till. Nej, men jag hoppas att det ingår anusblekning redan, annars så ringer jag facket. Det här är fan inte okej, alltså. Jag glömde mina idéer. Kommer Nej.
bra ju de. Men kolla dig där. Oh god. Där tror jag minsann att det kom lite kiss. Va? Behöver du hjälp? Nu kan jag hålla i veklabben. Okej. Okay. Gör inte det ont? Gå och hämta ny för hjälp bara, grabbar. Ja. Oh. Va? Okej. Okay. Hallå! Killar, vi kör nu! Kom igen! Okej. Okay. Du jobbar här. Ja, vad vill du? Jag vill bara prata lite. Ja, nu vill du prata. Det var inte intryck jag fick till sist. Hade kul på Viperum sen. Ja, det blev jävligt grisigt faktiskt. Grabbarna blev så jävla onyktiga. Det Krippa, han tog en sån här champagneflaska. Så bara fyllde han upp hinken med glas. Och så bara smackade han sönder alla jävla glas. Det flög åt helvete i hela dansgolvet. Nej, men sluta spela så svårfångat. För en månad sedan tyckte det var skitkul. Ja, men mycket hände på en månad. Stick och flytta på det. Fan, du är ganska sexy när du är sådär bossig. Men det fan grisar. Fan, har du blivit någon jävla feminist nu eller? Skärp dig. Sara. Förlåt. Kan du hänga med mig efter jobbet? Är du dum på riktigt? Men... Jag vet att du vill inte. Fan! Jävla kärring! Ja, men fan, stanna! Ja, jag kom dit och kollade på ett jävla handfat, men det var ju tydligen upptaget. Men det du såg var inte det du såg. Vad såg du? Jag såg dig och den där jävla kotletten snurra upp varandra i någon form av tungvals. En tungvals? Ja. Ja, men vad har du fått uttrycket? Det var farmor. Ja, kanske, men vad fan, det spelar väl ändå ingen roll. Ja, men det du såg, det var en mansgris som tog för sig mer än man hade rätt till. Det är inte som att du och jag hade något ändå. Kom nu! Vad vill du? Båda två! Det är krigstillstånd! Emil. Kolla in de här nya uniformerna. Ni kan ju glädja åt att ni inte kommer behöva ha dem på er. För att hon kommer sparka allihopa. Alltså det här skulle ju nästan vara okej i en cheerleading-tävling. Men att stå i det här och massera ryggen på en gubbe i 50-årsåldern. Nej. De är så korta att de kommer behöva ha hårnät på sig. Oh god. Minst sagt, hon kommer anställa våp. Men jag tog för långa ben och kläder med dem där. Okej, så vad fan gör vi? Det har vi minsann tänkt ut. Japp. Ja, det är inte mig. Håll mig utanför det här bara. Lea, jag har sett det där förut. Det här kommer inte sluta bra. Jag vill också bolla jobbet, men inte genom att göra vad det är nu ni tänker göra. Alltså. Emil. Men... Emil är en mansvalp som inte är torr bakom öronen.
Sa 14-åringen i rummet. Käften! Så här ska vi göra. Hej, vi tänkte att ett ordentligt välkomnande var på sin plats. Jaha. Så jag heter David och jag är här på Glänta, vad man skulle kalla för en mode- och skönhetsexpert. Du är en kock. Ja, men nu ska vi inte sätta några etiketter på varandra tycker jag. Nej, det skulle tycka att det var lätt för mig att säga att du har perfekt frill. Att du har fint hår. Att hårfint, ja. Sovaren, man säger som en lyxig ansiktsbehandling så här på kvällskvisten. Efter en lång arbetsdag. Men var kommer grejerna ifrån? Jo, men de har David tagit med sig från vår nya sparsalong. Men jag måste... Nej, du måste ingenting. Du ska bara luta dig tillbaka och slappna av. Oh. Är det skönt, mamma? Ja. Lite fram bara här. Åh. Nu ska du få ett härligt kort te också. Mm. Som öppnar dina sinnen. Tack så mycket. Kolla upp hennes bankutdrag. Behöver inte hennes bankdos eller något? Nej, jo, men hon har väl bank-ID på datan, eller? Jo. Då behöver vi ju bara koden. Ja, för den sa ju hon till mig när vi såg i toakön. Hon lär väl ha typ... Ja, det finns inga tecken på fuffens och banken kräver ID som du sa. Nej, vänta, jag tror att jag kan... narcissistiskt svin så finns det bara en hon ser upp till. Donald Trump. Det tog några försök, men Donald Trump sex var ett ras. Donald vem? Men, Donald Trump. Mångmiljardären. Säg inte att du inte vet vem han är. Och förlåt att jag slog er sist. Mm. Men du kan ju fråga innan du kysser sig tjej och se ifall hon vill det också. Tips. Nej, men jag visste att du ville. Nej. Okej, okay, jag skämtar bara. Okay, jag fattar det. Varna killarna. De är på väg. Gör dig redo. Kom. Kan du vara på väg? Nu är det bara hit fram. Det glömde man. Aha. Fan, mysigt. Vad kan man göra här då?
Vad gör du? Nu! Mamma. Nästa gång du går in på en paintballbana kanske du inte... Alltså, det kan ju uppstå olyckor. Nej men gud, det hade jag ingen aning om. Jag är ny här. Rör mig aldrig igen. Du är så jävla oskön, du lurar mig. Nej men, man har slutledningsförmåga. Åh! Va? Fan, alla är idioter alltså. Hela skogen är full med massa jävla förortsidioter. Det är helt jävla otroligt. Nej men hur skulle jag kunna väcka dig? Alltså, det hände massa grejer mamma, jag kunde faktiskt inte. Hände grejer? Det har inte hänt grejer med mig! Nej men nu får du för fan ge dig, vad fan? Jag hör ju ändå ingenting! Du hör ju aldrig vad jag säger! Du har ju fan dina lurar klistrade i öronen hela tiden! Du är så jävla självupptagen, vet du det? Självupptagen? Ja, du är så jävla självupptagen! Hör du? Du hör ju ingenting! Hör du? Glöm inte vem som alltid betalar dina jävla middagar och fester och gud fan med allt! Du är självtagen när jag vill! Lisbeth! Lisbeth! Jag måste prata med den jävla David! Lisbeth! David! Vad menar ni med det här? Men gud, vad är det som har hänt? Eftersom du inte riktigt verkar veta vad du ska säga. Så jag kan ta vid. Här har vi dokument som visar att du är skyldig kronofogden 1,5 miljoner kronor. Vem är du ens? Ja, Charlie. Säpo. Jaha. Vadå, så nu jobbar Säpo undercover? Iförda såna här rosa... strumpor eller vad det är. Tekniskt sett så är jag tjänstledig efter en liten incident på prins Daniels adventsfika 2013. Det behöver vi inte fokusera så mycket på. Här har vi också ett brev från Ekobrottsmyndigheten som säger att du ska infinna dig på förhör angående misstänkt skattebrott. Vad har ni fått därifrån? Ni har gjort intrång i min husbil. Och min dator. Nej, inte hon. Det var jag och Lea. Och innan du ringer polisen kan det vara intressant att veta att jag är bara 14. Jag är inte straffmyndig. Inte jag heller. Inte jag heller.
Men det mest intressanta är dock era utdrag från banken. Du vet inte ens vad bankutdrag är för någonting. Kom mamma, nu går vi skit. Nej. Vänta lite, Christian. Du ska inte gå nu när det äntligen börjar bli riktigt intressant. Du kan ju berätta för mamsen vad kostnaden på 150 000 kronor till Star Quality Consulting AB är. Vadå? Det är en konsultfirma bara. Nej. Verkligen inte. Jag har kollat upp det där företaget. Och enligt deras hemsida så är det här deras högkvarter. Och den sanna adressen leder till en postbox i Farsta. Där Sleipner MCAB håller till. Vilket vi alla vet är en kriminell organisation. Vad i helvete? Ja, men de vet inte vad fan de snackar om. De har hittat den här jävla bilden på Google eller någonting. Ja. Mamma, det där är en firma som ska ta in varor till VIP-hyllan. Och that's it. Så mamma, kom igen. Men du fattar ju inte. Det finns ju ingen bank som kommer vilja ta det där med tång. Vi kommer inte få lånen beviljade. Sleipner MC. Något som en trampmopeförening. Ja, ett gäng gubbar som har sittringar på sadeln på grund av hemorrojder. När de väl åker måste de ha kisspaus efter varje kilometer på grund av inkontinens. Och plats i packlån måste de ha också. För de måste ju ta med sig kateterpåsen. Ja, det där är inga vanliga pungväskor de har där inte. Nej. Är ni klara? Ja, absolut. Du! Morgon till mina ungar, det fattar du va? Jag må vara lika inspirerande som ett sibiriskt fångläger. Men i alla fall inte någon låtsas överklasskärring. Med lattande dräkt och en son. Som inte kan se skillnad på en MC-väst och banktjänstemän. Jag är en göteborgsk kärring. Jag gillar vedhuggning, punk och raka rör. Inte massage med lavendel eller sanser som får mig att tänka på farmors utedass. Jag pratar med banken. Jag har fått lån att köpa i gläntan. Sen har jag pratat med kommunen också. Om att K-märka husen här. Så loppet är rätt kört nu. Så jag tycker du tar ditt råttbo till husbil. Och din son där. Så drar du långt härifrån. Fattar du det? Och det är också intressant. Ni blev vräkta från huset. Så ni bor alltså i den husbilen. Mamma, vi går. Kom. Mamma! Mamma! Mamma, vad gör du? Mamma! Det finns ingen täckning på det här jävla skitstället. Hjälpa dig med någonting. Hej, Gustav Karlsson. Jag söker egentligen Jeanette Dahlström. Jag är arkitekt. Ja. Dahlström har ångrat sig. Det är jag som är den nya ägaren.
Alltså. Så sätt. Ja, ja. Tack då. Tack. Stilig karl. Du låter honom smita. Ja. No. Jag behöver en arkitekt. Men då är det ju mig du ska ha. Ja. Ja, du, vi hej. Kan... Låt oss börja om. Ja. Gustav. Arkitekt. Lisbeth, husmor här. Hej Lisbeth. Visa mig vad du behöver hjälpa. Jag kan gå till kontoret. Tillåt mig att leda. Kom. Hej. Förlåt för allt. Va? Ja, men jag var ett totalt jävla as och jag är ledsen och jag lovar det ska inte hända igen. Benny, vakna för fan. Thank you.